These are very intimate talks where you can raise any question or any topic that you want to. Vi har väldigt intima diskussioner och du är välkommen att ta upp vilket ämne som du än känner för. And so we try to make spirituality as practical as we can. Och vi försöker göra andligheten så praktisk som möjligt. So if I talk about a principle and you don't understand it, then you can ask questions about that or even ask me for a practical example. Så om jag pratar om en princip som du inte förstår så ställ gärna frågor om den och även praktiska exempel. Yeah. Because spirituality must be practiced moment by moment every day before you come to have a stable experience. Ja, för andligheten behöver praktiseras ögonblick för ögonblick varje dag innan du kan ha en stabil upplevelse. And it may take many years, it may take a lifetime or many lifetimes, but it is an experience that is available this instant. Det kan ta många år eller många livstider, men det är en upplevelse som finns tillgänglig i det nuvarande ögonblicket. So you should never feel depressed about how long it's taking you, because it really only takes one perfect instant of experience and then you've got it. Jag känner mig aldrig deprimerad över för att det har tagit lång tid, för det kan ta bara ett ögonblick. And time, linear time, is the problem that's underneath all the issues of the world. Och linjär tid, konceptet linjär tid är problemet som ligger under alla koncept i världen. I've been using the example of a strand of spaghetti that is very long, like a string. Jag brukar använda exemplet av en spaghetti. And this represents linear time. Som representerar linjär tid. But as you train your mind, you learn to turn the spaghetti on its side and see only the point. När du övar ditt sinne så lär du dig att vända på spagettin så att du ser bara en punkt. And this is the present moment. Och det är det nuvarande ögonblicket. All problems involve the past or the future. Alla problem involverar det förflutna eller framtiden. And when Jesus said the kingdom of heaven is at hand, he meant it's very close. Och när Jesus sa att himlen, kungadömet av himlen är nära, är för hand, så menar han så nära som handen. Yes, the present moment is closer than your breathing. Det nuvarande ögonblicket är närmare än din andning. But the ego makes up all the complexities of time to keep you blind. Men egot gör upp alla komplexiteter som utgör tiden för att hålla dig blind. All guilt is related to the past, and all fear comes down to fear of future consequences. All skuld härrör från tankar om det förflutna, och all rädsla handlar om framtiden, tankar om framtiden. So if you learn to live in the present moment, then you have no problems. Om du lär dig att leva i nuvarande ögonblicket så har du inga problem. And all you need is trust. Och allt du behöver är tillit. You learn to trust the spirit or your higher self. Du lär dig att lita på anden eller ditt högre jag. It gives you very different answers than the ego. Som ger dig väldigt annorlunda svar än egot. The spirit is so gentle and so kind. Anden är så vänlig och så god. And the spirit never commands or demands. Anden kommenderar inte eller kräver. Just get gentle reminders and instructions and suggestions. Den ger dig bara varsamma påminnelser och förslag. And then you realize the benefits of listening and following. Och sen inser du fördelarna med att lyssna och följa. So we will have many topics over the weekend.
Vi kommer komma in i många ämnen under den här helgen. And Ulla has mentioned a couple requests at the beginning. Ulla har nämnt ett par förslag i början här. We will talk about reincarnation Vi kommer prata om reinkarnation and how this is a helpful concept and how it can be used by the ego for delay. och hur detta är faktiskt ett hjälpfullt koncept, men hur det också kan användas av egot för att försena oss. And then from A Course in Miracles, chapter 19, Från Kurs i mirakler kapitel 19 there's a section called The Obstacles to Peace. så finns det en del som kallas hinder för frid. And basically Jesus gives 4 obstacles that keep you from experiencing consistent peace. Och Jesus ger dig där 4 förslag som håller dig från 4 hinder ja, som håller dig ifrån konsekvent frid, Yeah. varaktig frid, konstant frid. And this, if this world was nothing but conflict, you could drop it immediately. Om den här världen vore endast konflikt så skulle du kunna göra dig av med den omedelbart. Du skulle vilja göra dig av med den. But the ego uses the many images to disguise the conflict. Men egot använder alla bilder för att förtäcka konflikten. So sometimes in this world it seems like conflict is attractive. Och ibland så verkar konflikt attraktivt i den här världen. It starts very simple and before you know it, it's a big drama. Det startar väldigt simpelt, men innan du ens vet om det så är det ett stort drama av det. All of us can relate to this in terms of relationships. Och alla kan säkert relatera till det i relationer. They can start out very simple and then suddenly there's a big drama and you don't know what happened. Man kan starta väldigt enkelt, men helt plötsligt så är det ett stort drama och du vet inte vad som har hänt. The first time I read that section that Ulla is talking about, the obstacles for peace, Första gången jag läste den här sektionen, hinder för frid, I read a title of one of the subsections, Attraction to Guilt. så läste jag en av de här underrubrikerna, attraktionen till skuld. Yeah. And I just was shaking my head saying, what kind of a title is that? Attraction to guilt, that sounds sick. Jag skakade bara på mitt huvud och tänkte, vad är det för konstig titel? Attraktion till skuld. So I went on and read a little further and it said, attraction to pain. Så jag läste lite till och jag såg attraktion till smärta. I said, oh, that sounds even worse. Det låter även ännu värre. So I read on a little bit and it said, attraction to death. Och jag läste lite mer och det stod attraktion till död. So I said, this is going to be a very interesting chapter. Det ska bli ett väldigt intressant kapitel. Yeah. Because the ego uses lots of tricks and it tries to make these terrible feelings seem very, very attractive. Egot använder många trick och vill att det ska bli väldigt attraktivt.